Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om en minut. Hundra meter kvar till start. Galopp innan bilen släppte hade vi för 5 Blue Pearl, galopp 6 Astro Halland, galopp för ett Bianca C, galopp 11 Party Dream. Vi har där på hinnerspår 2 Florence Igra, utvändigt 8 Primadonna SG, tredje 4 Odense. 8 Primadonna SG för 2 Florence Igra, tredje på inner 4 Odense, 7 Asher CM. Nu i andra spår har givit rygg till 9 på MacV, tredje ytter 12 BV Jones. 500 km tiden 14,7 med klungan 10 Habanero D. 1500 meter till mål, främst 8 Primadonna SG. I ryggen följer 2 Florence Igra, 7 Asher CM. Först i andra spår i ryggen 9 på MacV, sedan i andra spår 12 BV Jones. På innen ska se nummer 11 Party Dream Joakim Eskilsson. På innen avslutar 4 Odens 10 Habanero D. Kilometer tiden 17,2. Ledande 8 Primadonna SG ut på slutrundan. I ryggen 2 Florence Igra, 7 Asher CM, först i andra spår där bakom 9 Pommack VF, 12 BV Jones. Invändigt 4 Odense, 10 Habanero D. Inga rörelser i fältet ut på långsidan. Kvällen sista, Charlie Spar presenterar 8 Primadonna SG anför, här kommer 9 Pommack VF. Är där en bit ut i banan med bra fart just nu. 9 Pommack VF tar över befälet, 9 Pommack VF. Mycket, mycket långt ner till de övriga. 9 Pommack VF för sin del, mindre än 300 meter till mål, långt ner i vida spår 12 BV Jones. Vid upploppets början är han 9 Pommack VF. 9 Pommack VF. Med en hundring till mål tillsammans med tränare Emilia Leo. 9 Pommack VF. Lopp 12 V33 i samarbete med Charlies Bar. Här segrade nummer 9 Pommack VF och Emilia Leo, 2 nummer 7 Asher CM och 3 nummer 8 Primadonna SG. Ordningsföljden 9, 7 och 8. Pommack VF är uppfödd av VF Förvaltning AB, ägs av tandläkare Pernilla Skog AB. Emilia Leo tränar och körde till segern. Segertiden 17:01.
klart att ägare Pernilla Skog ska vara med på bilden också när Pommac VF tar sin tredje seger i livet och den första efter att ha flyttat till Dalarna. Emilia Leon kommer för andra gången. Trodde du det i morse att du skulle ta en dubbel idag? Nej. Nej. Hur skönt är det då när det händer? Nej, otroligt skönt, verkligen, när det är åt det hållet. Det brukar ju vara åt andra hållet. Ja, exakt. Att man tror och hoppas och så går det dåligt. Det kan ju hända i den här sporten också. Verkligen. Men då är det ju skönt att det finns sån här då. Ja, absolut. Du, var det dig de kollade på någonting? Varför de dröjde med resultatet? Nej, det kan jag aldrig tänka mig. Det kändes inte som att det var några konstigheter. Nej, jag tyckte inte det heller, så det var därför jag undrade och så. Men du, loppet här då, vad säger du om det? Men jag hamnade ju bra på det. Han tog ju bra från start. Sen tänkte jag att jag provar att gå ut nu för att se vad som händer. Och då hajade en grejen och stack iväg. Schmack, står det bara. Ja, han är jättekul, verkligen. Ja, verkligen. Ja, en dubbelseger på hemmaplan med egen tränat. Det är en V75-dag, det är väldigt bra. Ja, det är en bra början på året, eller hur? Eller hur? Nu blir 2024 riktigt toppen. Ja, hoppas det. Stort, stort grattis, Emilia. Vi måste ju prata med Pernilla också. Ja, det får ni göra. Absolut. Pernilla Skog från Järvsö som åker till Romme och får se sin pomma kvinna. Jätteroligt. Jag strulade i första starten och då var han hingst. Så att nu... Ja, Malak, och fungerar igen. Nu fungerar det igen. Han började ju annars väldigt bra den här karriären. Absolut. På samma vis. Men du, och nu flyttade han. Du hade honom uppe i Boden först, men nu kom han till Romme. Ja, det är lite närmare hit. Lite? Ja, ganska mycket. Verkligen, men du är ju trogen hästägare. Du har varit hästägare länge. Ja, det har jag. Och föder upp lite själv också. Ser kul. Det är jättekul. Du, firar du med Pommac ikväll? Ja, det tror jag nog. Inget annat? Nej. Nej, då blir det Pommac för Pernilla Skog. Stort grattis, Pernilla. Tack så mycket. Pernilla Skog och Emilia Leo framförallt. Pommac VF vinner det här sista loppet för den här dagen. Som har varit otroligt trevlig med så mycket ägare på plats här nere i vinnarcirkeln. Det gör det hela att det blir ytterligare en dimension. Alltihop. Men det säger jag också tack för mig. Johan heter jag. Jag hoppas vi ses på trav strax igen. Ha det så bra nu och en trevlig kväll. Och här var det ju restaurangchef Björn Ryde som delade ut hederspriser.